Då är ni välkomna till fredagssoffan den 6 december. Och då är det jag, Janne Persson, som är kompetenssamordnare här på Stadskansliet som sitter i soffan. Och innan jag hälsar välkommen till dagens gäst då, så ska jag säga att Borås stad har återigen haft besök av danska socialdepartementet. Och de har ju varit här och studerat det här med hur vi jobbar förebyggande och över professionsgränserna här. Mellan skola, hälsa och sjukvård och socialt arbete. Och det är ju då Andreas Ekelund bland annat som har pratat om detta. Och han var ju faktiskt gäst i soffan den 2 november 2012. Så det kan ni gå in och titta på det inslaget på YouTube eller Bamboozer. För det står sig än idag. Han berättar om precis det han har berättat om i veckan här nu då. Och så idag så sitter jag här med min kompis Thomas Florentin, kallad Florre. Mm. Du är på kulturskolan, vad gör du där? Jag är biträdande kulturskolechef. Ja, vad gör en sån då? Ja, igår körde jag 3 Lucia-tåg till exempel. Okay. Jättekul. Ja. Så att det är lite allt möjligt, men jag sitter ju i ledningsfunktionen då. Ja, så det är administration det mesta? Ja. Eller? Ja. 50-50? Svårt att dela upp det här, men det är ju en administrativ tjänst i botten, men det, man får göra en hel del. Jag har varit danslärare en gång. Alltså, ja, till och med det? Till och med det, var ingen vidare. Inte med sån krusad kjol och trikåer? Skor inte, nej. Ja. Det finns inte i min storlek sånt. Nej, okej. Okay. Man får specialdesigna. Ja, du har ju högsäsong nu med alla Lucia-tåg i dig då. Ja, vi har nästan 50 Lucia-tåg då. Det har ni. Ja, och, dagarna. Och sen har ni haft sån här uppträdande med alla eleverna på kulturskolan också, ja. Inför föräldrar och så, där de precis. Spelar upp olika stycken och så här. För 2 helger sedan då, så hade vi ju 2 shower på Bäckängsskolan, okay. Bäckängsgymnasiet. Ja, och det är fullsatt? Fullsatt, ja. Söndag. Så hade vi ljuståget då, traditionellt i Karolikyrkan i förra lördagen. Och nu på lördag så är det julmusiken i GA-kyrkan med stråkar och lite musikanter. Nu på lördag? Nu på lördag, okay. GA-kyrkan. Det ser ni, det kan ni passa på. Mm. Och jag tar ni betalt när ni går ut med Lucia-tåg och så? Eller? Ja, vi tar, nu kommer jag inte ihåg summan, men inte så mycket, men vi tar lite betalt i alla fall. Ja. Som går då till tjejerna som gör Lucia-tåg. Så, okay, så samlas det, så åker de då till Göteborgsoperan eller Stadsteatern och ser på en föreställning tillsammans. Ja, vad bra. Det är de pengarna som, ja, det är visst. Jättebra. Så får de ytterligare påspänning på den, ja. Kulturella där liksom, va? Ja. Göteborgsoperan är ju trevlig. Vi var nere och tittade på Kärleksdrycken här. Okej. Okay. Onsdags kväll var det väl med Merkraft och personalklubben. Fick du smaka? På Kärleksstycken? Ja. Nej, jag får väl det ikväll då, ja, kanske. Grattis. Ja, grattis. Ja, alltså det var billigt rödvin som var, ja. Kärleksstycken. Så det var, alltså, det var konstigare än så var det inte. Nej, så att, ja, vi får förklara för tittarna här. Mm. Lite fakta om kulturskolan då. Mm. Hur många anställda är ni på kulturskolan? Ja, drygt 50. Ja. Inte heltid alla dock. Nej, men det är mycket musiklärare då. Merparten är musiklärare. Ja, fortfarande är då kulturskolan en många musiklärare. Ja. Vi har ju flera ämnen också då. Vi har ju en halvtids cirkuslärare, okay. En halvtids bildlärare, en textillärare på cirka en halvtid. Vi har 2 danslärare, 2 teaterlärare. Och ni har lite sån, ja. Verksamhet också, ja. Eller det är samarbeten, för ni jobbar tillsammans med väldigt många. Jag vet, du har ju pratat om Fjärding hade ni väl? Ja, alltså den kulturskolan är ganska, det är en liten koncern. Det finns, det är många delar vi jobbar med. Vi har till exempel kulåret då för alla barn som går i årskurs 1. Att 2 av våra lärare åker ut och träffar dem gratis i skolan på skoltid som ett ämne, som musikämnet kan man säga. Och så får de spela, prova alla instrumenten och dansa och lite andra konstformer. Sen söker de när de börjar 2:an då, det vi kallar önskelistan. Så från man går i 2:an och 3:an då deltar man i önskelistan. Och där man har önskelista piano och önskelista gitarr, och där man är i grupp och lär sig detta. Sen från 4:an då kan man söka mer traditionellt, om man säger, ja, med andra instrument och andra ämnen. Men sen har vi något som heter filialer på 8 stycken skolor. Va, skolor där barnen inte sökte naturligt till oss tidigare. Och där är vi då med, man kan antingen spela blåsinstrument, stråkinstrument, dansa, cirkus och kör. Inte kör på alla, men nästan alla. Så får man välja, så gör man det på sin fritidstid på skolan. Så att vi är lite diverserat.
Och ni går till kunden? Ja, vi gör det. Det är ju lysande tycker jag. Ja, för att de här har ju problem. De har svårt att ta sig in till oss, till kulturskolan. Barnen är små, de får inte åka själva. Det svårt. Så att det, vi löser sådana saker. Och så är det på barns fritidstid, det vill säga att de stannar kvar på skolan. Och de gör det där. Sen hämtar föräldrarna dem lite senare. Goda och glada ungar. För de har spelat obo. Ja, precis. Mm. Ja, det är ju ditt instrument. Ja, oh, jag tänkte skulle säga något om det. Ja, vad kan vi säga om det? Har du en bra återväxt på obo? Ja, vi har en jätteduktig obolärare. Vi har ganska bra snurr på oboisterna. Och vi har bra snurr på verksamheten överhuvudtaget. Ett litet problem är att nu för tiden så lägger de av lite tidigare barn och ungdom. Man börjar inte och fortsätter hela sitt liv med att spela, utan man får andra intressen. Ja, okay. Så vi har mycket yngre barn och sen så... spretar det. Sen kommer det en del tillbaka från de tycker om det också. Ja, för du är väl engagerad i Borås symfonikerna också? Eller? Ja, jag spelar diskret andra och båda. Okej. Okay. Ja. Du, inom kulturförvaltningen som sådan så är ni en rätt så stor del, eller hur funkar det? Ja, det är väl. Ja, de har ju Stadsteatern också förstås, det har ju vi läst om. Ja, just det. Stadsteatern finns och så finns ju museerna ligger där. Ja, just det. Lite fria. Fria tåget ligger där, till exempel Kulturföreningen Tåget. Ja, ligger den inom kulturförvaltningen? Ja, det är en jätteverksamhet de har där. Nu vart jag osäker här direkt sändning, alltså, om de är med. De har varit inne och så... Ja. Ja, ja. Jag törs inte säga något där. Nej, tyvärr. Men kultur... Alltså, tåget har en anknytning till kulturförvaltningen då, som sådan. Och så biblioteket. Biblioteken har ju det. Där har ju vi haft gäster ifrån biblioteket också. Du, hur jobbar ni med kompetensutveckling för era... musiklärare, sitter de i grupper och lär sig nya ackord och så? Lite olika. Vi försöker ha lite intressanta föredrag då och då. Ja. Så brukar vi göra gemensamt med Sjuhäradskommunerna. Ja, det är smart att gå ihop. Ja, brukar vi ha. Och sen har vi lite olika. Ibland har vi kollegialt lärande så att man får lära av varandra. Och ibland har vi någon modern teknik hur man ska använda till exempel pingpongsystemet och de har alltid nytt som tillhör kommunen. Men vi följer dem i dagarna, så följer vi den vanliga grundskolans dagar. Ja, utvecklingsdagar och så då. Liksom. Precis. Ja, tekniken var du inne på där. Tekniken tar ju över mer och mer. När vi var på CAVs jubileumsföreställning så hade du med dig två tjejer som sjöng då. Ja, och då satt ju Lind med, han hade ju bara en liten tråd in i sin telefon och hade ackompanjemanget där. Han hade inte ens med sig piano. Nej. Ja, men det är ju fantastiskt. Ja, kan du berätta hur funkar sånt här? Ska jag berätta hur teknik funkar? Ja, men du kan väl säga något. Alltså, hade han spelat in det här ackompanjemanget då på något vis? Ursäkta, ja, han har tankat ner bakgrunderna från nätet och lagt det i sin telefon. Nej. Och så har vi ett system då, ett enkelt jättebra system som både är då högtalare utåt och även då skvallret så att artisterna hör sig själva. Ett system. Så kopplar man bara in det som pianoingången helt enkelt. Om man har haft ett elpiano så sätter man in telefonen där istället. Han trycker igång telefonen och så kommer musiken och så sjöng Irma eller Linda. Jättefint. Ja, det var väldigt vackert och men jag var imponerad av tekniken bara där. Ja, vem som helst kan ju göra musik nu för tiden. De sitter ju hemma med sina datorer och gör musik. Vad säger de om det? Är det bra eller dåligt? Eller? Jag vet faktiskt inte. Jag tror man får lyfta bort bra eller dåligt där. Alltså, det är. Ja, ja. Det beror på hur man gör. Men det är inte som när jag började spela. Man var tvungen. Jag älskade att spela. Men då, att öva på sina instrument. Och skulle man göra en skiva då som jag gjorde i slutet på början på 70-talet med Gävle musikskolans blåsorkester. Vi skulle spela in en skiva. Ja, det var stort. Ja, herregud, det stod i tidningarna om det. Ja, att vi skulle spela in en skiva. Så. Ja. Och vi var ju så nervösa när vi skulle spela, så det var otroligt. Ja. Nu finns man ju överallt jämt. Ja, lägger ut på nätet och det finns många olika sajter eller plattformar eller vad vi kallar det då, där ligger musik då. Och du lägger ut och så kompletterar en kompis i Rwanda och sen hör någon av sig i Kanada. Och sen kan du spela in det i telefonen, va? Det är så tillgängligt. Mm. De här tjejerna nu som vi hade på det här jubileet, är det så att de blir sångerskor här nu då framöver? Ja, vi pratade en hel del med Linda och Irma. De var jätteduktiga båda två. En skulle åka som au pair till USA nästa år, den andra, ja, jag vet inte alls vad jag ska göra sån. Okej. Då sa vi att du ska naturligtvis sjunga, för hon sjunger jättebra. Ja. Har ni fått fram några sådana här stjärnor från kulturskolan här i Borås som är etablerade musiker idag? Ja, det har vi fått. De flesta tittar ju på Dobido, antar jag.
Ja, det brukar jag göra. Där finns det ju en trumpetare som ser ut som Uncle Fester, Magnus, ja, Johansson. Magnus, ja, ja, men det vet han, jag. Han spelar trumpet hos oss. Okej. Okay. Ja. Det var tre systrar, Bonfiglioli, som spelar fiol. Ja, de har jag läst, ja, om. Så uppe i Stockholms trakt. Är de uppe i Stockholm och... Ja, frilansar i Stockholm, och så sitter någon, har suttit i Norrköpings symfoniorkester, vet jag, som stämledare och så. Och i Norrköping sitter en hornist också, Anna Ahlenius, som spelar, kommer härifrån. Man kan gå in på vår hemsida, då har vi en liten, det står alla våra artister. Kan man gå och titta vilka som är artister och så. Ja, det får vi göra då. Mm. Borås stads-kulturskola. Välkommen, ja, okay, in. Ja, det är bra. Du, hur gick det för Brynäs igår? De torskade med 4-1. Aj. Nej, jag är inte så ledsen. De har haft 9 skador, de hade bara 7 skador. Ja, du har något att skylla på som vanligt. Ja, ja. Måste ju överleva man inte i Brynäs värld inte. Nej, men du tog väl guld här om sistens, va? Ja, men 2 år sedan. Jakob Silverberg tog guld. Ja, så var det. Du, vi brukar avsluta med väder och sådär. Och ja, det blir ju fint här nu då på lördag och söndag. Och idag är det fullständigt kaos här ute med snöstorm och grejer. Mm. Hur är det? Vad är det för väder på Sardinien? Jag vet att du har en italiensk anknytning också. Sardinien, paradiset på jorden. Ja. Ja, när du, jag tittade på kartan i förrgår, då var det 15 grader. Ja, så pass. Ja, men det är lite fuktigt. Jag pratade med Paolo. Han tyckte synd om våra gamla, skrev han i mitt mail, eller okay, i mailet, för att det är så fuktigt. Det är så okay, rått där nere nu. Ja, just det. Ja, just det. Du, ska vi säga ciao då från fredagssoffan? Vad heter det här med att... hej då från fredagssoffan. Kan du göra på italienska? Soffa vet jag inte, men vi soffa, säga soffa, säger vi att det heter. Ja, det heter vi då. Okej, ciao e arrivederci. Ci vediamo dopo della soffa venerdì. Ja, det var till våra italienska tittare. Mm. Hej, vi ses nästa fredag.